Hej och välkommen till From the Ground Ups vinterspecial, eller julhälsningsspecial, eller ja, vinterhälsningsspecial för vissa kanske. Idag ska jag göra en liten annorlunda video där jag ska prata direkt till er, eller direkt och direkt. Jag kommer ju editera det här, så det är ju inte live på något sätt, men jag brukar ju göra en voiceover efter jag spelat in, och ni ser mest av mina händer, och nu kommer ni få se mycket mer än så. Den här videon kommer att innehålla en mustprovning där vi testar lite olika sorters julmust. Sen ska jag presentera en av mina favoritjuldrinkar, eller min favoritjuldrink ska jag säga, som har långa anor, och jag vet faktiskt inte vem som kommit på den, men den har funnits med mig länge och tar tillbaka mig till fina minnen här. Men vi ska börja med att tända ett vinterljus. Känner mig som han som alltid sket i sin familj på julafton. Vad heter han nu igen? Han har en son som sjunger eller någonting. Just det, Arne. Känner mig lite som Arne nu när jag gör det här. Ska vi se här så att kulan inte trillar ner här. Nej, ja. Mm. Det gick ju hur bra som helst. Då ska vi börja med vår lilla mustprovning. Och det har ju varit lite kontrovers kring musten i år. Det är ju nämligen så att det kommer ju alltid lite nya sorter. De tar bort gamla sorter. Sen har vi sorter som alltid är med oss. Och man kan ju säga att Mustgate i år är den här vintermusten som det har skrivits mycket om. Och jag ska säga att Apotekaren, deras marknadsföringsavdelning är ju helt genial. Här marknadsför ju till och med jag dem helt gratis. Jag får ju som bekant ingen spons av någon någonsin. Men jag tar gärna emot om ni ser detta och vill sponsra. Det är ju inte mig emot alls faktiskt. Och den här har ju då alltså ersatt julmusten. Och det har gjort väldigt många arga. Men jag menar, det gör ju ingenting att den har döpts om till vintermust. Du kallar ju inte dina vinterdäck för juldäck, utan det heter ju vinterdäck. Och det är ju faktiskt inte alla som firar jul. Nu kan jag inte hålla ett straight face här längre. Det är ju såklart inte så att den har ersatts. Man är dum i huvudet om man tror att den har ersatts. Här har vi den gamla vanliga julmusten som såklart finns kvar. Detta är något helt annat som ska njutas av hela vintern. Med lite inslag av choklad och kaffe står det på flaskan här, eller i deras reklam. Jag har faktiskt inte läst på flaskan, men jag har sett den någonstans. Så att någonstans finns informationen. Men då har vi den här, traditionella julmusten, och det här är ju julmustens julmust. Jag tror det är säkert den första, den bästa och den mest klassiska som vi alla uppskattar. Och likt SVT vill jag gardera mig lite här. Det finns ju såklart andra julmuster också. Nygårda är en som är bekant, och även Jula har ju sin julamuss, vilket också är lite coolt och roligt. Ni får gärna också sponsra mig. Note to self, nämn så många företag som möjligt. I alla fall, där har vi den klassiska julmusten med tomten på. Och sen har vi en som jag har faktiskt inte sett den här för, men jag gillar den väldigt mycket, och det är julmust blandat med alkoholfri julöl som de kallar för bryggarmust. Och det jag tycker är märkligt här är att den har ju också ny, tror jag, men har absolut inte fått samma uppmärksamhet som den här. Så att, någonting fel är det här. Men det är i alla fall de här tre vi ska testa. Och sen ska vi som sagt göra en liten juldrink. Och vi börjar att, vi öppnar dem helt enkelt. Vi kan börja med den lite roliga vintermusten här. För den har ju spexigast flaska. Nu ska jag försöka öppna den här utan att döda någon, för det händer faktiskt att folk dör. Det är faktiskt så att det gick bra. Ingen dog. Förutom, jag har ju ett sort crew här bakom som någon kan ha fått i huvudet. Så jag häller upp lite försiktigt här, och jag har mina fina ölprovningsglas här så att vi gör dem rättvisa. Så ja, sen kan vi ställa undan den för de tar så mycket plats här på bordet. Och sen går vi över till den klassiska julmusten. Så ja. Och ja, det blir mycket must för mig här kväll. Jag får sitta och dricka här efter att jag har slutat filma. Men då blir ju drinken rätt bra som jag kommer att introducera sen. För den är ju faktiskt alkoholhaltig. Nu ska vi se, nu tappar jag korken här så vi kan klippa bort det här. Där var den. Ska vi sätta den på där så vi inte förstör kolsyran här. Och sen slutligen så har vi vår ryggarmust. Och jag kan ju faktiskt säga här också att ni vet videon som jag publicerade för, jag tror, 2 veckor sedan, där jag har en metod där man gör väldigt gott och mört kött i slowcookern. Jag kallade den för ölkött. Efter det, apropå bryggarmusten här, som har öl och must i sig, så testade jag att göra exakt samma recept i princip, men jag bytade ut öl mot julmust. Det blir lite sötare, men det blir väldigt gott. Alltså, vi kan väl kalla det mustkött då. Ni kan kolla på receptet, kommer en länk här uppe i hörnet någonstans. Men det är alltså mustkött. Väldigt gott, väldigt simpelt.
Då ska vi säga här, då börjar vi med... Vi börjar faktiskt med den klassiska, så vi har någon preferens att utgå från. För den vet vi ju alla hur den smakar. Ja. Jo. Mycket... Ja, mustigt. Man brukar ju inte analysera dem här så mycket, men det är lite citrus eller limeskal toner där i bakgrunden på den här. Men ja, ni vet ju alla hur julmust smakar. Sen så går vi över till bryggarmusten. Så vi väntar med det bästa till sista så att ingen går i taket här. Mm. Inte lika söt och lite bäskare öltoner i gummen. Det är förmodligen en julöl som har blandats i här, för det är lite andra kryddor i den här. Den är inte lika mustig, men det är ju hälften hälften, eller om det var en tredjedel. Nu ska vi se här så jag inte ljuger för det. Tre delar julmust och en del alkoholfri julöl. Så det är alltså en fjärdedel alkoholfri julöl i den här, så att säga. Också väldigt god. Lite vuxnare alternativ. Sen ska vi se här den sista vintermusten här. Ska vi se. De sa ju choklad och kaffe på förpackningen. Så det var ju konstigt om jag får något annat här. Ooh, den var faktiskt väldigt god. Lite fudgy sådär. Lite, tänk er en julmust blandat med lite engelsk överklass. Smakar som förtryck och kolonier, eller något i den stilen. Väldigt gott, väldigt gott. Dricker vi upp den. Skål. Nu ska vi gå vidare till vår vintermust, eller julmustdrink här. Och då tar vi ett lite större glas. Vi går bara med ett, ja det här är 40 centiliters glas, men vi går även bara med 33 centiliters. Sen ska vi faktiskt hämta lite is. Och vi är tillbaka och med ett glas fyllt med is här. Och förutom is i glaset här, vi brukar fylla det med is till den här drinken. Ska vi ha något väldigt fint och kanske lite kontroversiellt på julen. För vi är ju så glada för fina snaps, men vi ska ha Jägermeister. Och det kommer, alltså den här drinken är väldigt speciell. För det smakar inte alls det du har i den. Du har i julmust och du har i Jägermeister. Det kommer smaka lakrits och det... Finns inte i något av det. Eller det kanske är lite anis i det här. Som kan bli lite lakritsaktigt. Eller lakrits om man säger fel. Men ja. En sexa brukar vi ta. Eller så kan du ta en fyra också. Men nu kommer jag bara höfta här. För jag orkar inte mäta. Men det kan väl vara ungefär något i den stilen. Så ja. Så har vi den där. Och det man också kan göra är en bit lime eller citron i, men då det inte är säsong och de importeras från väldigt långt ifrån här så har jag ingen idag. Men sen kan vi då toppa den här med julmusten. Den här drinken lärde jag mig när jag pluggade i Värmland. Jag var på väg att bli ljudsättningsingenjör där ett tag. Men sen så upptäckte jag att det finns mycket mer pengar i YouTube. Det finns det inte. Och då heter den här drinken alltså Dirty Santa. Alltså smutsig eller snuskig jultomte så att säga. Eller vintertomte för er som är lite mer hedniska. Och till alla er som gick i taket över vintermusten. Och gick i taket innan ni visste vad ni pratade om. Så borde inte julmusten heta midvinterblotmust. Borde ju den heta egentligen om vi ska vara helt korrekta. För julen är ju faktiskt en importerad nymodighet här uppe i Sverige. Så vill ni vara riktigt konservativa och arga, midvinterblotmust. Skål på er. Mycket gott. Inte lika gott som de är på julafton. Då smakar de underbart. Och har de inte julmust på krogen så är det, går det ofta bara att ta med och ge dem till i bardisken så att säga. Och medan vi avnjuter dem här och snart ska avsluta videon här så vill jag be lite om hjälp faktiskt från er tittare. Det är nämligen så att jag är lite trött på From the Ground Up-namnet. Och det handlar mycket om matlagning, men jag vill inte begränsa mig till matlagning i namnet på kanalen. Så kom med förslag och ni som inte har några förslag men ser förslag i kommentarerna, rösta upp dem så att jag får reda på vilket förslag ni tycker är bäst på vad den här kanalen ska heta. För jag vill byta namn, det ska gärna vara ett brett namn som har lite klang med From the Ground Up kanske, eller något helt annat. Ni kanske kommer på något jag inte ens har tänkt på, det är det som är det fina här, och det fina är att ni får vara med och bestämma. Så kommentera ett namnförslag på kanalen så ska jag se vad jag kan göra. Kommer ni inte på någonting eller är tråkiga jävlar så kanske jag kommer på något ännu bättre med lite inspiration från flera av er. Huvudsaken är att vi interagerar med varandra. Så, the more the merrier. Och apropå att kommentera.
Är det så att det kommer snart en video här i december eller i januari när jag har hållit på lite med odling igen. Jag gör inte det så ofta, men ibland kommer en odlingsvideo där jag har klippt ner 2 stycken av mina sukkulenter och förökat upp sticklingar. Och hela december, januari och februari så kommer jag lotta ut en sån per video tills de är slut. Och de som kan vara med i utlottningen är de som kommenterar. Och här har vi ett exempel. Det är alltså de här. Och de här kommer att växa sig stora och fina. Och de är väldigt lättsköta. Så att man kan glömma bort att vattna dem i ett år. Och de kommer ändå överleva. Bara att vattna lite sen. För de får gärna lite luftdroppar och sånt som suger åt sig fukt även från atmosfären här. Eller luften. Så jag kommer att lotta ut de här. En par video till alla som är med och kommenterar. Är också med i utlottningen. Så gör gärna det. Så ja. Det var nog allt jag ville ha sagt den här videon. Och från oss alla, eller det är bara jag här, men från mig till alla er vill jag önska en god helg, god Hanukka, väldigt god midvinterblot när det kommer senare i december. Glad advent och glad festivus for the rest of us, så att säga. På återseende. Så var la jag nu mina brownies. Ska vi se här.